men hallå hörni, hej och välkomna åter till min kanal Classic Car Racing and Restoration och projekt Spritskåpet, del 2. Hörni, så här skulle det naturligtvis inte se ut. Det är inte Fred Flintstone som ska ha den här bilen och lubba fram så här. I det här avsnittet ska vi prata om hur man lagar väldigt stora hål i golvet. Jag ska också förklara lite mer om varför det heter just Spritskåpet. Så varmt välkomna åter, nu kör vi! Ja, här sätter jag igång med en jäkla fart och ska riva ur resten av inredningen, inklusive en ordinarie dos med råttlort. Och det är ganska tråkigt, så att jag tror att vi hoppar till motorn ett tag. Ja, det här problemet har ju inte riktigt ni som bor lite längre söderut. Någonstans i det här, där någonstans ska jag tippa, är min 244 med den här racemotorn jag ska använda till 245. Så att motorlyft på mina breddgrader, det börjar med sådär en timmes snöskottning. Kolla, där är den ju. Ett stycke 244. Var bara en meter eller så på. Fullgrätt. Ja, det blir fan att ta fram snöslungan också. Helt makalöst på snö det kan ligga på en enda bil. Då var det bara andra sidan kvar då. Ja, det är bara att bita ihop. Yes, det här är då till att börja med min högteknologiska huvudpinne GT 3000. Mer intressant är den här maskinen då. Det vi tittar på här är en B230, borrad 060, balanserad, nya kolvar då såklart. En rejält portad 531. Det är en GL1-2 kam, det är alltså en Gunnar Lundström historia. Extraktorrör, Feiss spjällhus. Den är mappad på E85. Precis. Det är ju så att den här bilen ska gå på E85, alltså alkohol. Och det är ju ett Volvo-skåp. Sålunda blev det spritskåpet. Och har gett 255 hästar då i bromsbänk. Bakom den sitter en BMW-låda. Jag vill minnas att den är från en M3 eller i alla fall en 3-serie. Det kan vara en 328-låda också. Och hela det här lilla paketet ska då transplanteras ut till 245. Så det är ju en ganska smart och enkel genväg tänker jag. Det här borde ju bli en bra maskin som kommer borga för snabba och säkra omkörningar i kombin. It's alive! Ja, man har stått typ vadå, 5 månader kanske. Var igång på max 5 sekunder. Trägen vinner. Men jävlar att det tog nästan 3 timmar inklusive motorvärmning. Ja, det gör det ut i alla fall. Jo, då var i alla fall den inne i garaget. Dags att tina av ordentligt och det var ju på tiden. Äntligen dags att sätta igång med någonting verkligt i det här projektet. Inte bara samla ihop delar. Ska ta tina av den här då och rycka ur drivlinan. Sen ska karossen få gå vidare ditåt ungefär till Hoting. Där den ska få återuppstå som någon slags ragbil tror jag. Men först ska de tina av och jag dricker kaffe under tiden. Jajamän, då är det alltså dags för ett helt sedvanligt motorlyft. Jag rycker ur B230, BMW-lådan, kardan, växellådsbalken, Megasquirt-sprutet och lite andra smådelar. Och det här känns ju bra för jag vet att grejerna lirar ihop. Jaha, då var ett stycke rask 230 ute ur den här 244-an. Och vad ska hända med den här karossen då? Jo, som jag sagt, den ska upp till Hoting till unge herr Lars Eriksson. Arvtagare till Bilgivarimperiet så småningom kan tänka. Jag tycker inte synd att den här blivit spraymålad mattsvart. Det är ju faktiskt en metallikgrön GL eller GLE med metallklucka och allt. Och den är inte alls dålig. Det är original skärmkanter och det är helt i trösklarna och allting. Och den är alltså riktigt kry även under till. Och unge Eriksson ska väl försöka göra någon form av glidar, raggar bil av det här igen tillsammans med delar från en annan bil eftersom ja, motorlåda är borta och inredningen är också så gott som rensad tyvärr. Men någon slags återbruk blir det. Ja, men då tar vi och rycker ut 244, kan få tillbaka 245 och sätter fart med golvet. Ja, under stol på passagerarsidan ser det alltså ut så här. Man har skurit upp den här plåten också med jävligt grov slipskiva nästan måste man använda. Det har blivit en otrolig spalt. Och lite snett är det. Men här har jag en del backjobb. Och det har man skurit bort för att kunna komma åt. För att kunna komma åt och laga. Den här plåten här. Som då sticker ut. Ja, in mot den. Men
Min gissning är att det har blivit stående med vatten i här, för här har det ju rostat väldigt lokalt. Det är påbörjat jobb, fint vet jag, kanske 20 år sedan. Jag ska säga att det blir ett backjobb för mig, men det här är inte alls särskilt bökigt att få till, men det tar lite tid. Så att, nu blir det till att passa in, dels göra lite nya plåtar själv och sen se om jag kan använda ekonomiplåten här. Jaha, då har jag böjt och bänt och sparkat lite här. Jag kapade bort lite mer av golvplåten under här, det ser ni inte. Men det var en väldigt ful lagring. Samma sak här borta, skruvade bort en bit. Här ska jag svetsa kant i kant. Tröskeln invändigt är hel och fin. Och sen har jag börjat försöka få dit den här ekonomiplåten. Och passformen är väl liksom, ja, vi kan väl kalla det för halvfabrikat. Jag har böjt upp hörnet där borta jättemycket för att få ner den ungefär där den ska sitta. Det här kan ju gå med lite god vilja. Här är det fel böjning på den. Med svetsa sån här plåt så är ju väldigt mycket av jobbet ligger i att kapa och passa och fila och trixa. Det är svetsningen ungefär sen 10% av jobbet. Efter ett par timmars klipp och fix och trix och ja, jag har fått smida om lite, jag har gjort lite nya väck och ändrat krum på det här, så börjar vi på närma oss en form som faktiskt går att få dit. I alla fall till någon slags bruksrenovering. Svetsa inte kant i kant, som ni ser så har jag hårborrat. Jag kommer svetsa lite kant i kant där inne faktiskt. Det är en balk under där också som jag ska sömma ihop igen. Så har jag fått laga här in mot tröskeln också. Så nu ska jag väl till att punkta ihop det här då. Nu har alltså kommit så långt att det är dags att svetsa ihop den här delen av storskasset. Det är ju dubbelplåt här, det är väl tre egentligen. Det går en balk under, så det är golvplåten och så är den här högbyggda sektionen som storskasset sitter bultat i. Det hade de då skurit upp för att komma åt och laga plåten under, men de har ju använt någon, jag vet inte vad, 2-3 mm skiva, någon slipskiva nästan, så det var ju helt otroligt spalt. Här och där har jag kunnat, så jag ställde svetsen på 30 ampere så jag kunde bygga ihop det. Det blir absolut inte vackert, men det är ju till att lösa ett problem som är skapat av någon annan, kan jag tycka. Här bak har jag skurit av plåten i den mån den var ganska dålig faktiskt. Så nu ska jag ta och knacka till en ny plåt för att förlänga ner hit och göra en kant på den och göra så att det ser ut ungefär som original. Här kommer jag måste att lappa i, för det här går bara inte att bygga ihop med. Jag tror att det skulle gå, men det är liksom ett riktigt större prov. Jag tycker inte det kommer bli något bra heller, så att vidare framåt. Det här är fäste för stödlagret på undersidan, på ena sidan där. På ovansidan då har liksom svetsat i en förstärkningsplåt och så bara ett nya hål. Och så blir det dit med svetsmutter på ovansidan. Och nu kommer min enda idrottsreferens någonsin. Det är dags för sidbyte, precis som i tennis. Ja, det gick att spela på svetsen som sticker ner här. Här är alltså en tidigare golvlagning i den golvbrunnen bak på förarsidan. Man har haft lite kämpigt kan man väl säga med svetstråden. I det att det sticker ner. Ja, vad är det då? Och här var det mera. Här går det att spela en hel symfoni här. Ni ser, det sticker ner väldigt mycket svetstråd helt enkelt. Jag vet, man ska inte göra så lustig över andras jobb. Ja, men till ton. Men ja, nej, det här duger helt enkelt inte. Det här kapar ur. Då ska vi se om det är någon som känner igen sig på den här. Under valfri bil har du bränslerör eller bränsleledningar. Du har bromsrör. Du kanske har lite kablage och annat. Här uppe har du en glad entusiast med vinkelslip som ska bara kapa bort all rost. Det går i en jäkla fart och bara zzzzt. Innan du vet ordet av så har du snittat av ett bränslerör eller en soppaledning. Och i värsta fall fixat en brasa. Det blir ju varmt ett kort tag, men det är en väldigt kortsiktig lösning. Så man gör en klassisk, oh! Så här riktigt Homer Simpson-grej. Och så blir det en massa backjobb. För egen del så tänker jag plocka ner det här, för det är i vägen. Den här plåten ser ju kry ut här, men det är för mycket porer på den sidan. Så det är dåligt att svetsa i, så jag kommer gå hela vägen hit ut. Bränsleledningen kommer jag kanske inte ens återanvända. Av skäl som kommer att visa sig så småningom, men mer om det senare. Den här biten av rostlagning är alltid lika rolig. Det här är alltså delar av golvet där det är punktat emot yttre tröskel. Man kan ju gå på det här med sån här punktsvetsborr, men det är så jävla byngligt och svårt att komma åt. Så då får jag istället vicka upp med kniven och leta ställen jag kan få in skivan och slipa loss
Så jag får loss det i flikar så här. Och så blir det till att slipa rent här sen då. Och rikta och anpassa det mot golvplåten som kommer in så. Och har en vikning ner så. Så att det här blir ganska nära original. Jaha, men då är det väl bara att svetsa dit den där då? Nja, inte riktigt. Som ni ser så krävs det en hel del inpassningskapningsarbete och bocka om lite väck och grejer och inte riktigt stämmer med lite vinklar och sånt där som det är original. Ja, lite bättre men långt ifrån bra. Här krävs mera kärlek. Nu har jag kommit så långt att jag kan nypa fast golvplåten mot falsningen i yttre tröskel. Den sitter alltså där den ska. Och då märker jag ju här inne att, jag vet inte om ni kan se det, jag har gjort en linje här dit upp vill jag ju kapa. Det betyder att jag måste alltså förlänga den här rackarns ekonomiplåten. Den ser sådär 4 cm uppåt. Och den är ju väldigt oskönt fals eller väckad här. Så att vi får se vad jag hittar på. Det kanske går att smida ut den på ett snyggt sätt. Eller så får det bli lite... Ja, det kommer inte bli supersnyggt, men här får faktiskt funktion gå före form. Ja, det är såklart lite löjligt att svetsa kant i kant när det är en plåt som egentligen inte kommer synas sen. Men jag tänker att, jag vet inte vad jag tänker, det får bli så här. Jag vill att det ska bli hyfsat snyggt även om det är ganska risiga ekonomiplåtar egentligen med sån här dragspelsstansningen. Då. Det är 06 plåt och det är väl inte... tjockare än vad deras pressverktyg klarar av, tänker jag. Så här såg det ju inte ut original. Volvo hade ju bastanta maskiner, tänker jag, en gång i tiden. Men i vilket fall, jag ska svetsa det här kant i kant och fria av svetsen. Och sen så återgår vi till processen med att passa in det här. Och ska man svetsa 06 plåt kant i kant, ja då är det bara till att ställa ner svetsen och ta det lugnt. En punkt i taget. Slipa, svetsa, slipa, svetsa. Så där. Det där får fasen duga i strid. Det kommer att se helt okej ut när det är på plats i bilen. En väldig massa kapande och klippande och jackande och för den delen svetsande senare. Så är plåten nu i en form som gör att den faktiskt nog, ja, nästan går att svetsa dit. Jag ska borra en massa hål där jag ska svetsa i. Fila lite till och sen överväga om jag ska knacka och banka med lite mothåll utanför. Eller om jag faktiskt kan få den att passa i bilen så att det blir vettigt utan... någon mer bearbetning. Så där, då var den perforerad och klar för svetsning äntligen. Alltså, det ska ju sägas då, jag är absolut inget proffs på det här. Jag är självlärd bonlurk. Och jag vill gärna höra ifall någon där ute har någon annan metod eller någonting som de tycker jag gör fel eller något som kunde göras bättre. Jag siktar på vad jag kan kalla för brukslagning deluxe i alla fall. Jag tycker att det här duger för mig. När jag nu svetsar mot originalplåten genom de borrade hålen kan jag ställa upp svetsen till 60 ampere. Men eftersom krummet på allt det här fortfarande är lite wonky får jag ändå knacka en del. Det första jag gjorde när jag började måtta in den här plåten, en av de första grejerna ska jag säga, var att jag då, som ni såg, ställde upp den här kanten och använt den när jag utgick ifrån när jag liksom har bockat till den här ekonomiplåten så att den faktiskt passar. Sen har jag haft det fastsatt med svetstängen den här tiden. Så det sista jag ska göra nu är att svetsa fast den då mot plåten ni ser igenom här. Och det är ju då falsningen på yttre tröskel. Sen är det här i princip klart. Och jag ska svetsa uppåt här också i den förstärkningsplåt som sitter på ovansidan. Där bältesinfästningen är också. Så där, det får duga för en braggare. Ja, men då var vi faktiskt färdiga med de bakre regionerna och avancerar till golvet fram på förarsidan. Då ska vi ge oss på främre golvbrunnen på förarsidan. Här ser det ju ganska risigt ut. Men underifrån så ser det väldigt, väldigt bra ut. Och jag har varit på balkarna och huggit och skrapat med kniv och tagit bort undersmassa. Och jag kan inte se någonting. Jag tror det samma sak har hänt här som bak. Att den har stått med vatten invändigt. Så att jag ska lite naivt och tänka att jag har gjort några snitt här för att markera vart balkarnas kantning eller falsarna är på undersidan. Jag ska försöka städa bort det här uppifrån och förhoppningsvis så räcker det med att göra rent i balken invändigt och putsa av den på den anläggningsyta som är uppåt och så kan jag då byta själva golvbrunnsplåten typ hit bak någonstans. Så att det är min naiva förhoppning just nu i alla fall, men det lär ju kunna ändras. Titta vilket fint kaos!
Men det finns små indikationer på att min teori håller. Det ser ju faktiskt, ja, där är det ju dygna i botten, men det ser faktiskt lite bättre ut än vad jag trodde, än så länge. Så att vi jobbar vidare. Varför står jag nu och knackar det här för hand? När det finns porrar att köpa som kan lösa det här åt en. Ja, sant. Två saker. Dels, jag har ingen hemma. Nummer två, plåten är så jäkla ful på ovansidan så det är svårt att se vart originalpunktsvetsarna är. Och plåten är ju lövtunn så att det här är ju bara, det går fort. Det gick ju snabbt att knacka sig igenom det här. Och så länge man har en hyfsat vass huggmejsel så, och rätt vickel så skadar man ju inte den här plåten under heller. En 245 är som vilken bil som helst ett pussel av väldigt mycket bitar som sitter ihop. Och det kan bli rätt mäckigt när man ska få isär grejerna efter x antal år, särskilt när det är svetsat. Ha! När man talar om trollen kostar de 5 kronor kilot eller något sånt där. Kolla här! Den här balken är på sin höjd ytrostig invändigt. Inte behöver den bytas heller. Det är ju bara att städa upp den kanten också, putsa till här. Smack på med ny golvplåt. Den här fina högen, det är alltså golvet fram. Som tidigare satt här. Jag städar bort allt så jag har kanterna i ordning. Nu ska jag då putsa till allt här uppe och ja, få bort den ytrost som det är. Och så blir det lite mer kapning där framme. Nu har jag kommit ytterligare en bit på vägen. Och nu ska jag visa lite grann hur jag tänker, lite grann min strategi. Här är alltså ekonomiplåten då. Nu är den ju bara löst i lag. Men ni ser ungefär hur den sträcker sig upp hit någonstans till ungefär där gaspedalen har sin underkant. Här bak fattas det ju några decifer, men det är inga problem. Det är i princip rak plåt. Jag ska kolla det ut på andra sidan. Det kanske är någon falsning i den så. Men tar man bort den här då. Så där. Så är det ju så att originalskarven, den är ju här. Här ligger ju plåten omlott. Men så ekonomiplåten sträcker sig hit upp. Så det stämmer ju inte alls med vart man har original. Jag vet inte hur det är tänkt riktigt där. Men i mitt fall så tror jag att jag fortfarande kan städa bort här och att den här plåten är bra. Ni ser, den är ju brun här, men det här är faktiskt bara ytrost. Här nere är lite grövre. Balken har klarat sig. Det här funkar. Det är lite porigt, men jag kan borsta rent det och så på med rostopp och städa upp det så funkar jag och svetsa och det kommer att hålla många, många år till. Det går att stoppa den där processen där. Här får jag byta kanske längs den kanten upp så här. Och så tänker jag att det vore kul om jag kunde få så att jag får originalskarven där i alla fall. Här är jag precis som bak. Jag går in hela vägen mot kanten mot yttre tröskel och byter alltså plåten in så och så. Och balkarna var ju precis som man kunde hoppats på. Kolla så trevligt. Det här är ju egentligen bara att göra rent och rostskydda invändigt när det är färdigt. Så att där har vi lösningen som det ser ut nu. Jag tittar vilken T-sil det blev av den här innan det var klart. Nu ska den i alla fall svetsas dit. Och jag har grundmålat med zinkfärg i balkarna. Och det här kommer räcka lång väg för den här bilen. Ja, men nu börjar det kännas bättre. Kommer en liten bit på vägen, det punktar bra. Plåten hamnar där den ska, men det är lite grann som att kabla en tunn pizzadeg det här. 06 plåt är, ja, det är baske mig tunnaste laget kan jag tycka. Men som sagt, va, det är det som går att få tag på vad gäller ekonomiplåt till golv på Volvo 240. All righty then, då var det klart. Jag putsade några av svetsarna, jag tyckte att det byggde lite för mycket uppåt. Sen ska jag då på med zinkgrund på det här och karosserikitt så att det kommer se ut som original. Och den här kanten hamnade lite längre fram än original, men för ögat så ser det original ut och där borta svetsade jag kant till kant. Så nu ska jag då tillverka den här plåten och utfinna mellan där och där. Den där oansenliga biten ska bli en del av två för att täcka upp mellan ekonomiplåten och originalgolvet. Jag har gjort falsningen in mot, eller ner och sen in mot ytterplåten på tröskeln redan. Sen ska den ju då bockas till här för att fixa det, höjdskillnaden. Sen ett väck här och sen i slutändan så ska den landa mitt på den här kanten på tröskeln. För att det gick inte att få plats med den i en enda del och gå härifrån hela vägen dit med bockningarna in under den här kanten. Och sen ska den då bockas upp för att kunna gå in här och möta där också. Så att jag lägger en skarv här på helt enkelt, kant i kant. Och den plåten jag använder sen, den är alltså kapat av den här, så då blir den här kanten exakt som den.
Och den här plåten är då inte 0,6 utan 1,1 tror jag. Jag kan ha fel där, men det här är ju tjockare, riktig karosseriplåt, till och med lite tjockare än vad det behöver vara, men det var det jag hade hemma. Så nu ska jag smida på den här tills den passar. Hopp, det var den första plåten av två. Det blir lite knackning på plats också, men det här kommer bli bra. Jag har helt enkelt besparat er det här. Det här är färdigsvetsat nu. Och nu har jag klippt till den sista plåten som ska in dit och kilas under. Ja, det är faktiskt den näst sista plåten. Jag ska ju även laga det här hörnet och sen överbygga den här också. Den falsningen där, eller kanten, var också dålig. Ja, så här någonting där blir det. Det som kvarstår nu, det är att städa upp den här överbyggnaden. Laga den i kanterna som sagt och svetsa tillbaka den. Kallgalva och på med karosserikitt. Och sen ska det målas orange också. Och så dit med lite ny ljudisolering. Men för tusan, det här får duga. Man kan ju säga vad man vill då om mängden rost på den här bilen. Jag tycker det är ganska lite. Men det är ändå 3 av 4 golvbrunnar som bytas. Och tittar man på den här då, överbyggnaden som stolen sitter buntad i, så ja, den här kanten, det duger helt enkelt. Jag får ju skära av och lappa det här också. Och det är faktiskt nära på samma sak i andra änden. Så det här är fasen gränspuck alltså. Det går ju riktigt upp där, men det ser ju, det är mycket porer i den här metallen. Så att jag får nog lägga en timme eller två på att rostlaga den här också innan jag svetsar tillbaka den i bilen. Ja jäklar, det är mer att göra än jag trodde, men nu börjar det närmast slutet. Alltså jag vet inte om jag ska klassa det här som terapeutiskt arbete eller idioti. Att svetsa kant i kant när jag skurit ut den här sektionen. Men alltså, man vill ju inte ha skarvar där det inte var original. Bara det att det blir ett snitt här nu, det svider lite grann. Trots att den egentligen då ska hamna under sån här asfaltsmatta. Och det kommer ligga golvmatta på och det är, ja, stolen sitter ju här. Så att det här kommer ju aldrig att synas. Men det känns ändå bra att svetsa det kant i kant och inte fuska. Jaha, men se där ja, som man säger på jämtländska. Nu får det här duga. Jag ska tvätta, grunda med zink och sen så blir det på med karosserikitt och sen så ska det bli orange igen. Ja, så ska det till ljudisolering och golvmatta och allt det här så att inget av det här kommer att synas. Perfekt! Ja, vad håller jag på med nu då? Det är väl en helt legitim fråga. Ska det bli fältlackeringar inne kanske? Nej, det är dags att stryka på då karosserikitt på alla skarvar. Nu när det är kallgalva såklart. Jag vet inte om jag gör det här rätt. Man kan ju bara, liksom bara pensla på, men jag tycker det blir lite snyggare om man tejpar upp så man får spalter då och får raka skarvar sen. Om man tar bort tejpen innan och bränt ihop fullständigt så ser det väl lite mer fabriksmässigt ska jag säga. Men det blir lite snyggare tycker jag. Så då är det och sen så ska det här få härda ut ordentligt och sen är det äntligen dags att måla golvet. Det tog ganska lång tid det här, men det var ju tvunget. Man måste ju ha ett golv i bilen, det kan ju inte vara som Fred Flintstone. Och den här ska ju gå med ganska mycket pulver i och ska tåla stryk som de flesta av mina bilar. Så att jag vill ju ha en kaross som sitter ihop ordentligt helt enkelt. Yes box, dags för karosserikitt och pensel. Sa jag pensel? Jag menade såklart gummihandskar. Det här karosserikittet var alldeles för trögflyttande för att kunna pensla ut. Så att det blev old school. Ja, men titta så randigt golvet blev nu då. Längre än så här kommer jag inte idag. Det här ska få härda ordentligt och sen är det dags för det här rackarns orangea som jag tjatar så mycket om. Och så ljudisolering igen. Så att som jag sagt, väldigt lite av det här kommer att synas när det är klart. Det är lite småfix kvar. Jag har inte bränt i svetsmuttrar där för fästet i stödlagret till kardan. Men det tar jag nästa vända. Ja, jag har gått folk. Det var allt för det här avsnittet. Som ni kommer ihåg, när vi började, då stod jag här rakt igenom bilen. Det kan man inte göra längre. Så det får man ändå kalla för framsteg. 3 golvbrunnar och 4 är bytta. Plus, som ni såg, lite extra plåt. Och jag tänker att det här ska väl hålla en 20-30 år till i alla fall. Till och med kanske med lite marginal om vi har tur. Hur som helst, jag vill hemskt gärna höra hur skulle ni ha gjort det här. Har ni något tips till mig? Jag är som sagt var självlärd på sånt här. Så jag är långt ifrån proffs. Jag gör det som funkar för mig och som jag tycker ser hyfsat ut i alla fall. Så kommentera.
Hur som helst, nästa gång så ska jag plocka bort framvagn och eller bakaxel och börja uppdatera för att kunna modernisera lite grann. Så att det blir ju förbättrade 240-prylar. Det var det hela. Gilla, kommentera och så ses vi igen om ett par veckor. Ha det toppen! Tja då!